تعارف. Lära känna. Lära känna. مرحبا. Hej. Hej. مرحبا. نهارك سعيد. God dag. God dag. كيف الحال؟ كيف حالك؟ Hur står det till? Hur står det till? هل أنت من أوروبا؟ Kommer ni från Europa? Kommer ni från Europa? هل أنت من أمريكا؟ Kommer ni från Amerika? Kommer ni från Amerika? هل أنت من آسيا؟ Kommer ni från Asien? Kommer ni från Asien? في أي فندق تقيم؟ På vilket hotell bor ni? På vilket hotell bor ni? منذ متى أنت هنا؟ Hur länge har ni varit här? Hur länge har ni varit här? إلى متى ستبقى؟ Hur länge stannar ni? Hur länge stannar ni? أتعجبك الإقامة هنا؟ Trivs ni bra här? Trivs ni bra här? أتقضي عطلتك هنا؟ Har ni semester här? Har ni semester här? تفضل بزيارتي. Kom och hälsa på mig någon gång. Kom och hälsa på mig någon gång. هذا عنواني. Här är min adress. Här är min adress. هل سنلتقي غدا؟ Ses vi imorgon? Ses vi imorgon? آسفة. لدي التزامات أخرى. Tyvärr, jag har annat för mig. Tyvärr, jag har annat för mig. وداعا. Hej då. Hej då. إلى اللقاء. Adjö. Adjö. أراك قريبا. Vi ses snart. Vi ses snart.